Ibland kanske det blir lite väl mycket fokus på utseendet. Titta här. Okej, och det är alltså så ni gör världens bästa sommardrink. Men... vad fan? Alltså varför försöker jag ens? Och tar du för mycket på en gång så kan det bli svårt att liksom blända ihop det. Så ta det lite åt gången. Så är det jag som är konstig? Varför gillar jag inte samma saker som alla andra? Jag brukar känna av utseendet ganska ofta. Och det kan vara att jag jämför mig med andra som jag kanske tycker är snyggare än mig. Jag känner i alla fall att jag vill fixa mitt hår och ha de kläderna jag tycker är snygga på mig. Och det har väl också lite med utseendet att göra. Jag brukar oftast uppleva liksom i min vänkrets, alltså mina vänner, kan ha ganska mycket utseendehets. Vissa inte, men vissa har det. Och det märker jag genom att de kanske lägger kommentarer på sitt egna utseende när de kollar sig i kameran och så. Typ, ja, jag har för små ögon, jag har för stor näsa. Jag tycker inte om mina läppar och jag vill ha blåa ögon och jag gillar inte mina ögon för de är gröna, typ så. Jag har känt av utseendehets flera gånger och oftast då i klassen. Det kanske inte är något så här jättejobbigt, men det är dagligen som det händer saker att folk pratar om utseende. Tips nummer ett. Våga att inte bry dig så mycket. Alla är och ser olika ut och det är så det ska vara. Det skulle vara så trist om alla var exakt likadana. Tips nummer två. Säg ifrån om någon i din närhet börjar kommentera ditt eller någon annans utseende. Speciellt om det är negativa kommentarer. Det kan verka oskyldigt i stunden. Men sådana saker kan i det långa loppet påverka din självkänsla. Och få dig att inte vara nöjd med det utseendet du har. Tips nummer tre. Även om det är positiva kommentarer så kan det också vara hetsande. Som i avsnittet när Antonia märker att alla kommenterar Cleos utseende. Alltså, tycker inte du att det är lite så här drygt när alla känner igen dig och sådär? Va? Nej, det var kul. Nej, men alltså... alla kommenterar ju typ ditt utseende och... ja, men är inte bara lite jobbigt och alltid vara så perfekt? De är ju positiva, men sånt fokus på utseendet är aldrig bra. Det kan leda till att man känner sig pressad. Att alltid behöva fixa sig eller känna att man behöver se bra ut. Tips nummer fyra. När folk fokuserar för mycket på utseende, försök då prata om något annat. Byt ämne och prata om något roligare som inte har med utseende att göra. Våga sluta bry dig om utseendet. Kom ihåg, du är bra precis som du är.